What's up? Nej men, what's up? Ja, jag... Jo, jag skulle... Alltså, hon är inte med men jag har varit svindålig på att göra blogg och kanaltips. Gilla om ni håller med mig. Ja, men nu kommer jag göra klart alla. Det var inte så många kvar så det var ju bra. Så jag kommer göra en massa blogg och kanaltips här nu. Glömde det viktigaste. Min lilla söta lilla hatt. Det kanske inte syns nu dock. Men ja, vi klarar oss. Okej, vi börjar med det är... Men det är... Ta det lugnt, Lisa. Det är 1, 2, 3, 4 bloggar och 3 kanaler. Alltså det var så här konstigt för att... vad ska jag säga? Det, men det är så att... men hur ska jag säga? Alltså, det är massa bloggar som inte funkar. Jag kan inte komma in på dem. Jag skriver ju rätt liksom, men det är det som är så konstigt. Så ibland så kommer det tyvärr inte visst med. Men... Och jag kommer också göra så här nu efter när detta blogg- och kanaltips är klar. Att om man skriver om man vill bli tipsad, då kommer jag göra en video med det. Alltså, jag kommer skriva upp en massa, så kommer jag göra det i en video liksom, om ni fattar. Så att jag fortfarande kommer titta om det. Vänta, så då kör vi. Okej. Nej, jag tror inte det funkar. Jag såg ju nu. Vi kör lite på sne. Okej, den första bloggen heter mirreale.wordpress.com. Och grattis till er! Eller till dig, er. Grattis! Och ja, jag skriver upp alla som vanligt. Grattis till er, dig. Jag vet inte om det är en, 2 eller en. Hej, men grattis! Okej, nu är det beautyrabbit.blog.se. Grattis! Jag är lite såhär helt, jag vet inte, jag är konstig, men grattis! Var jag ens något jag skulle säga? I don't remember. Nej, jag kommer inte ihåg, men grattis! Och sen så... sambisa.blog.se. Det är i alla fall 2 stycken, det vet jag. Det står faktiskt bästisar för alltid där på den bloggen. Ja, grattis till er. Och sen så heter det ansiktet.debok.se. Grattis! Och ja, men grattis till er och ni har jättefina bloggar. Jag kollar alltid in så här på bloggarna och kollar lite så här. Jag skulle bara kolla en sak här på bloggen. Nu ska jag bara kolla. Förlåt, följer jag. Sitter hon på datorn. Okej. Nästa, nu de sista, är kanaler. Kanaler som sagt. Och det är en tjej som jag prenumererar på här. Hon och jag, hon har stått väldigt länge på väntelistan. Men hon heter, alltså på YouTube heter hon Linnea 711. Grattis! Hörru, det var ju udda, kolla här. Den är lite ledsen idag. Nu ändrade jag på den. Ja, men
Men grattis. Och sen så är det en tjej som heter Miss Tilda 03. Grattis. Har den lärt ju det? Jag måste hämta nu. Bra bättre. Men grattis till dig. Och sen så är den sista. Vem är det? Låt mig tänka. Nej, men det är min systers kanal. Vem kan det vara? Ida såklart. Vem vet inte det liksom. Nej, jag skjuter. Men det är min syrra. Jag ska titta. Jag kan inte prata. Ta lugnt, ta lugnt. Vi kan börja med hennes blogg jag kan tipsa om. Hon har faktiskt en blogg. En blogg. Som heter idajonsons.wordpress.com. Grattis! Grattis till dig! Tekniska problem. Grattis till dig! Och nu är det din kanal som heter Ida00J. Det där lät högt. Och grattis! Men förlåt för det var lite högt ljud med den här saken. Men Ida har 1, 2, 3, 4. Hon har 4 stycken videoklipp. Och jag kan visa här. Att hon har Daisy och Chess. Det, alltså hon är jättebra på att rita. Gå in och kolla här. Så tecknar hon bilden. Hon har ritat alltså. Och sen så några bilder. Alltså hon är grym! Alltså jag skämtar inte. Hon har jättebra. Alltså gå in och kolla där. Gör det, jag lovar, jag lovar. Gör det, alltså gör det. Jag är bra. Ja. Sen så har jag den. Sen så har jag den här Dino Merlin Love in Ruin. Jag vet inte. Och där. Det där är Ida. Och det där är jag. Alltså det är bara sån här. Urbor eller någonting. Ja, och alltså gå in och kolla där. Gör det, gör det, gör det. Men ja, det var nära kanalbloggtips. Och tack för att ni kollade på den här videon. Och ja, hoppas att ni är glada ni som har tittat och blivit tipsade. Och dessutom är det ju så som sagt, som jag sa i början av videoklippet, om alltså fråga om ni kan bli tipsade. Så kommer jag skriva upp det, så kommer jag göra en video på det. Och så när fler vill bli tipsade kommer jag göra en video på det. Och ja, men ni fattar lite så här random ibland. Nästan som det här, ja, kan man säga. Istället för att göra massa. Så kör jag bara några och så kör jag en video på det. Perfekt. Suveränt! Jag bara... Men jag tror att det är någon som har undrat hur min webcam ser ut. Eller är det bara jag? Jag gör det. Jag kan visa dem för säkerhets skull. Nu är det säkert Ida som kommer in i mitt rum. Ska vi visa det? Jag hade rätt. Jag hade rätt om att du skulle komma in i mitt rum. För man bara, klipp, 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 klipp. Jag tipsar ju som din kanal. För jag har en sån här kanal med tips. Och du ville bli tipsad. Just that you know that. Vad vill du? Ska jag komma? Jag stänger av ljudet lite. Vänta lite. Ja, det var bara där. Jag ska kolla en sak snart. Men så här ser den ut då. Det här är min brorsa som jag använder. Inte han har en ny. Så ser den ut. Så den har gått sönder lite. Men den är från min case typ. Den har gått sönder som ni ser. Men så ser den ut. Ingen aning vad den köpt. Så ni vet. Men ja. Vad tyst det blev. Men hejdå.